God morgon. En ny dag. Idag är det lucka nummer 21. Och vi två... Sitter du så korsord? Ja, jag tycker det är jättetrevligt. Men inte just nu kanske när vi ska ha lite julkalender för folk. Det var ett tag sedan och jag tycker det är lite svårt. Är du duktig på korsord? Kan jag inte påstå. Ja, men du hjälper mig här. Det är ett år på två bokstäver. Två bokstäver. Lodrätt ska det vara. Så. Lodrätt. Och så står det... det första är... torrt gräs. Första bokstaven är H och andra är Ö. Jag fattar inte. Vad blev det? Vad sa du där nu? Torrt gräs. Första bokstaven är H och andra är Ö. H, Ö. Ja. Ibland kan det ju vara fel tryck också för att där får du ju omöjligt in halm alltså. Det får du. Nej. Men vi brukarna kanske så länge så. Vi tar brukarna. Så får vi kolla igenom det här. För det är något fel. Ja. På tal om barn då, så jag gick förbi en sandlåda i förrgår. Satt två stycken och lekte där. Så sa den ena, jag är inte säker på om jag är pojke eller flicka. Nej. Så den andra, vad heter du? Måns. Jaha, då är du en katt. Ja. Ja, vad är det? Ja, det är inte lätt att räkna ut allt det. Du, han var inte glad än han från EU-projektet, den mattekursen vi gick här. Var han inte? Kommer inte ihåg vad han var. Han var pionrig. Han slängde alla våra prov i bänken och skrev, det är det värsta jag varit med om. Var han det? 80% underkända, sa han. Det är inte... Vad sa du? 80% underkända, sa han. Det kan väl inte stämma, så många var vi inte. Nej, det var vi inte. Det var vi inte. Nej. Det är ju han som... Jag måste berätta en rolig grej. Det var en gubbe. Ja. Gubbe. Han var 35 kanske. Han kom in på en bar. Ja. Så sa han, hejsan, sa han till bartenden. Då jag tänkte, om jag visar upp för dig något som du aldrig någonsin har sett, bjuder du mig på en drink då? Jag kan bjuda dig på två, sa han, för att det är rätt ovant. Jag har sett det mesta här, sa han. Ja, sa han. Så strack han fram en låda, så tittade han. Och bartender tittade så, jösserna, i den lådan, Eva, så satt en 30 cm lång pianist och spelade piano. Pianist? Jajamensan, och sen var det en sån här lampa, Aladdins lampa. Så sa han, jösses, det har jag aldrig sett, sa han bartender. Nej, gnugga lite på lampan så kan du med förönska dig precis vad du vill. Är det sant? Jajamän, han gnuggar, puff, kommer andan ut som du förönskar dig vad du vill. Jaha, sa bartender, jag skulle önska mig 20 miljoner, sa han, och puff, sa det, så var hela jävla bardisken för 20 miljoner kom det. Han sa ingenting, det var ju miljoner överallt, så sa han, vad fan är detta, sa bartender, hör han illa den jävla anden? Ja, vad fan tror du, sa han killen, tror du jag önskade min 30 cm lång pianist? Ja. Tack brukarna. Ja. Men alltså, det måste ju varit fyra bokstäver där. Men vi mejlade in. Ja. Du, 2015 så hade vi en gäst som skulle vara med i Melodifestivalen. Och han sa, vad tror ni? Hoppas bara inte jag kommer sist, sa han, eller hur? Ja, men då kan jag få lägga till här, va? Ja. Kommer du ihåg när vi hälsade på honom? Var han bor nu igen? Han bor ju uppåt, vad heter det? Skåne, ja, just det. Torekov. Ja. Och han spelade upp låten innan någon annan har hört den. Så sa han, vad tror ni? Vad tror ni om denna? Och jag minns vad jag sa. Jag sa, du kommer att komma till final med denna låten. Och det vill jag bara säga, det gjorde han med. Ja. Och alltså, Globen var jag säker på. Och så hamnade han där. Ja. Men nu ska ni få höra den som är min allra största favorit av Hasse Andersson, nämligen Arrendatorns klagan. Plocka sten och hacka rabor och plöja åtta tunnland vall, mjölka 24 kreatur och fora sugorna som går på stan. Varför inte tänka efter, du kan dagen leta i dag. Men om risk, det är det inte.
festen blir för svår. Kom igen då! Plocka sten och hacka rabor. Och plöja åt av tunnland väl. Mjölka 24 grejer. Fur och fura surorna som går på stan. Man får inte tänka efter. Du kan dagen lätt bli låg. Men om dit, det är det inte. Att västen blir för tråd. Snälla goe Hasse, hade alla varit som Hasse så hade vi inte haft några krig i världen. Absolut inte. Och därför så ser jag fram emot den 22 december, det vill säga imorgon. Lucka nummer 22. Ja. Vi ses imorgon bitti, hör ni.